Ja, visst är det fantastiskt. Det är ju så att detta är en institution. Det har pågått egentligen ända sedan 1968. Partiledarutfrågningar på olika ställen i Sverige som har varit arrangerade av från början då Missionsförbundet som nu är Ekumeniakyrkan. Så att det ligger liksom i valrörelsen hos partiledarna och de olika partierna att de vet att den här kallelsen kommer. Och de säger ja och vi är jätteglada. Det bjuds sång och musik förstås, men också djupa samtal med våra främsta politiska företrädare när Ekumeniakyrkan i Vårgårda ställer till med väckelsemöten i modern tappning för upp till 2000 åskådare i en idrottshall. Missionskyrkan är stark i Vårgårda och trots att frikyrkoväljarna nationellt sett bara utgör runt 5% av de röstberättigade är de enligt statsvetare Magnus Hagevi en allt mer intressant väljargrupp också för andra partier än det traditionellt dominerande kristdemokraterna. Och pastorn som står för utfrågningen håller med. Jag tror att det finns en ganska stor spridning och mer än någonsin nu. Precis som hos alla, man hör ju det nu ständigt att människor säger att jag har ju alltid röstat så men nej nu vet jag verkligen inte. Kanske är det med hjälp av högre makter man lockat ett imponerande startfält hit till Västgötaslätten. Med bara en månad kvar till valet besöker samtliga partiledare från riksdagen den lilla orten under loppet av en 2 veckors period. Men intresset bland ortsbefolkningen verkar vara sådär. Nej, jag tycker det är bara tjafs som man ser dem i tv nu inför alla val och debatter och det blir för mycket. Det blir för mycket. Nej, med förtroende för politiker är det inte stort det. Men du skulle ju kunna gå dit och säga det här i Vårgårda. Nej, det vågar ingen göra. Då vet ingen vad som händer. Aj då, du får visa oss på dem så ska vi smitta dem. Vad hoppas ni att det här ska ge då? Hoppas att det ska ge en sån där mötesplats där man många kvällar tänker när man går härifrån och har mött en partiledare. Oj, det här var riktigt bra. Kanske det här är det som stämmer bäst med mig. Visioner skulle vi gärna vilja lyfta. Se lite längre än en mandatperiod.